Ja, hej, välkommen ska du vara till en liten specialvideo. Idag så ska jag testa någonting som heter Speechjammer. Jag fick idén från Jyrgas och Glow som la upp en video på Jyrgas kanal då, där de testade och gjorde Speechjammer. Jag har ett par hörlurar här. Kan jag så här att, nej just ja, jag har inte aktiverat. Ska vi se. Där har jag aktiverat. Så nu hör ni lite eko här, om jag pratar och så. Det är lite fördröjning på mitt prat och jag boostar volymen också. Så det ska göra så att det blir svårare att prata. Så jag ska alldeles strax sätta på mig de här och så ska jag försöka berätta vad jag ska göra nästkommande veckor. Det är i och för sig, det här är inspelat på lördag. Jag tänkte att jag skulle lägga ut den på tisdag eller någonting. Ja, skitsamma. Jag ska berätta om vad som hände i söndags. Ja, hej och välkomna till att jag ska berätta vad som hände i söndags. Jag åkte utomlands till Grekland, Rhodos närmare bestämt. Ja, semester helt enkelt med min mamma. Vi är borta i 2 veckor och vi ska, eller jag och Rickard har spelat in Valpcast, så att det kommer upp typ på söndagar som vanligt. Så oroa er inte. Men det, jo, jag ska efter det här inspelningen så ska jag försöka spela in custom maps så att det ska komma ut på de här 2 fredagarna som jag är borta då. Ja. Så det är mina planer, tänkte jag. Ja, så här kan det alltså låta om man har. Jag ska försöka förklara vad som är. Eller jag har sagt det. Det är fördröjning plus att jag boostar upp volymen. Så jag hör knappt mitt eget tal här. Så, utan det mufflar igen. Nu blir det så här. Jag hör bara fördröjningen. Ja. Ja, ni hör ju vad effekten blir. Ja, så är det. Mänskliga psyket pallar inte riktigt med det här. Det känner jag. Ja, hur som. Jag tänkte att jag rundar av här nu och får tacka för mig. På Nåterse. På återseende. Puss och kram. Hej.